Bastu tips Lars, bastu. Lycklig i bastun. Du, jag håller på med den här idag också Lars. Jag fick ju, hörde du hjälp jag fick? Nu ska jag stänga av den här routern här alltså. Men hur fan gör man då? Hela 63 personer miste livet på jobbet. Hittills i år så har siffrorna inte sett lika dystra. Så gör man. Siffran ligger på 37 personer. Men trots det så... Nu ska det funka. Jag får inte, jag kan inte streama. Ny tv köper jag inte Lars. Tänk hur många pengar, det är många pengar. Jag kan ha, Lars han köper nya grejer hela tiden. Jag fick kameror och grejer då. Fick en kiss. Inte bil. Ja då, tomater. Så var det ju väldigt allvarligt. Oj. Självkörande truckar. Fy fan. Kommer att jaga den med truck vet du, på GB vet du. Under lever i fler. Kolla. Fy fan. Det är tunga grejer. 40 kilo satt igenom mig. 46 kapskivor och över 2 timmar tog det innan Joakim har sovit loss från trucken. Jo, han satt fast där. Fy fan. Kvar i benet. Och den till fan, Lars, kolla där. Det var som en, han fick en trästolp genom magen vid Simons torp. En finne var stenhård. Eller var det Strömsjön någonstans? Han fick trästolpar, körde in i trästolpar. Kvar du. Vi kan skratta åt Lars. Olyckan är framme, vet du. Nu, jag fick en fin lampa här också. Jag ska visa Lars. Fan, fin lampa. Men de batterierna, fan, det vart ju fel. Men de kommer nog. Jag kan sälja dem, Lars. Du behöver såna batterier. Säljer till dig. Lampan. Och det är en sån där som man kan sätta bland blommor. Jag har lagt den på ett bra ställe. Jag lovar inte här. Nej. Sluta kolla den andra belysningslampan. Jag fick en mus förut Lars, såg du det? Spännande som fan. Jag har lagt den nu. Här. Där är just Lars. Då växer det. Sån här. Den här sätter man sen på en blomma. Den här. Sen har man ström där borta. Ganska lång kabel. Ja, jag ska driva upp tomater med den här sen. Jag tror att den såg större ut på fotorna. De lurar den som fan och säljer grejer. Vet du. Men det är bra ljus på. Ja, vi har ju tillstånd från regeringen. Som den här. Jävla bra ljus. Den här växtlampan är uppe. Men det blir mycket som drar ström där, Lars. För fan. Det blir dyrt. Det blir dyra piripirin, ser du. Fan, titta på nu, fel håll. Så, filma mig själv. Ser du? Chili. Basilikan ser inte, han ser inte så grann ut. Nej, fan. Oregano. Nej, men jag ska ha den här lampan vid tillfälle. Jag ska ta upp och dra upp tomater. Jag kan börja tidigt i år. Jag har en bunke där ute som jag ska... använda. Bara att jag har ingen plats riktigt. Jag får stå, ska stå här på sidan. Men jag vet inte. Eller också ska jag lägga ner det här med. Det blir inga paprikor. Fan, det är onödigt att hålla på så här. Nej, jag skiter. Jag appellerar. Den här ska bort. Tut skiten. Ska sätta tomater i den där med sen. Ja, det är business, Lars. Jag sätter upp tomater tidigt i år. Ja, man kan göra dem året om, men bara när man har ljuset räcker. Ja, det växer bättre på sommaren, det är klart. Det är en jävla skillnad. Men det är mot att dra fram dem. Det blir ljusare framöver, det.
till jul. Mars någon gång, Lars. Mars. Nu ska vi ut och titta på lamporna, Lars. Så att det blir... Lasse. Torka lite äpple. Man får se mina... Jag har kontroll till den här. Så ta med den och testa den lite. Den här. Det är överkurs egentligen. Kom om man går här. Åh fy fan. Det är bra. Det är bra, bra lys på den där. Ja, vi håller för så. Ser du? Jag ska hålla på att ändra på med. Man kanske är lite sådär bara billigare. Det är onödigt stark. Det räcker ju. Man ska vara snål. Lars, man ska vara snål, vet du. On off. Här kan man stänga av den. Så sätter man på den. Jag vill ta den där som är trean där. Vad står det på den där då? Jag ser inte. Det är svart. Ja, den funkar bra, Lars. Jag vill inte vara starkare än sådär. Så man går förbi här. Den här går på den här. Det kan, solen kommer inte att kanske nu på vinter, men det ser så länge det är kräm på dem så. Sen den där, den sitter i lampan. Den sitter i lampan. Jag trodde det skulle inte gå på den där för att det var glasat eller plastat, men det går igenom rörelse. Och nu ser du flaggan där uppe, Lars. Går svarta. Jävla okej. Där uppe. Man ser piraten och så skelettet ser man. Ser du, Lars? Rimpan. Oj, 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 oj. Kan man ha essenser runt stolpen här? Man sitter ett gäng runt flaggstången. Det är kultflaggstång där, Lars. Oj. Det försvann. Det är kult. Den här är ju inne på sista suck här, så jag suktar. Så jag tappar en sån där magnetisk jävel som har laddningskabel i olika. Och laddar mobilerna med. Jag har lagt på ett bra ställe. Det också ligger på golvet någonstans. Jag skulle ha en sån här stark magnet. Jättestark. Då kan man hitta såna grejer. Starka magneter är farliga grejer för fasen. Det är där man får i huvudet, Lars, när man ligger och strålar i skallen. Jag ska vara rädd om den där kontrollen. Rädd och rädd. Jag måste sprida grejerna. Jag har lite koll på dem. Nu kan vi alla se. Ska vi se min dator. Ska kolla den först. Jag har hållit på. Det blir fel hela tiden. Routern ska ha så lång tid också. Stänga av sig och sätta sig så han får göra allting. När jag får igång ett. Då får jag bara en. Jag får bara en. Wifi. Nu ska vi se, nu ska vi lägga ner här. Så vi snart når. Och med det så har det blivit dags för ett lokalt nyhetssvep. Varsågoda. Jo då, nu stämmer det. De två Linköping-supportrar som hånade Stefan Liv i samband med HV71s match mot Linköping i slutet av september har identifierats och får maxstraffet 2 års avstängning från all ishockey i SHL. Något som Jönköpings-Posten var först med att berätta. HV-målvakten Stefan Liv omkom i en flygolycka 2011. I samband med matchen ska supportrarna ha visat bilder i sina mobiltelefoner på Liv i ett försök att håna HV-fansen. HV, vilka idioter de är alltså. Vilket jävla drägg det är alltså. Håna människor som har dött va? Det är dåligt. Vandra vidare. Lite kan man, men inte så. Man ska inte göra så. Visade på den största
Nu ska jag visa Lars var problemet ligger någonstans här. Nu ska vi se. Vilhelmina, de trogna Lars. Jag ska vara bort till Vilhelmina, vet du. Här är nätverk. Hur många gånger tror ni jag har gjort det här nu, Lars? Det här. Fy fan. Man blir lite händig i gamla dagar, vet du. Blir lite smart. Smart, va? Så. Så får ni se de här två. Nej, de här två. De får inte vara ihop. Så. Nu är ansluten där. Då är det okej. Okay. Då ska jag. Ta tillbaka. Sen streamar jag. Jag måste streama för mobilen. Det går inte att göra att man filmar och skiter. Så nu kan vi det här, Lars. Jag ska kolla om det går nu. Hej då.